Är du framtidskommunist? Ja, är väl svaret på det. Alltså, ett kommunist är ett belastat och det är ett begrepp som säkert kan definieras i hytt och vär. Och det har väl varit gjort då. Men hvis man gör ting väldigt enkelt och säger att jag tror på kollektivet och jag tror på solidaritet och jag tror på att ta parti för de svagaste i de flesta konflikterna av betydningar i världen, så är jag kommunist. Men någon menar att kommunismen är att alla ska ha det likt och alla ska gå i grå frack och allt det där. Det är naturligtvis bara töjs och det tar jag ju avstånd från. Jag ser nödvändigheten av olikhet, men olikheten kan regleras och begränsas och göras förnuftig. Det kan ju bli lite av någon uppslag i amerikanska aviser.